Igår så sa fackförbundet Byggnads ett tydligt nej till medlarnas bud och 1650 medlemmar togs ut i strejk, vilket i sin tur påverkar arbetet för uppemot 9000. Om vi pratar med det här med Ann Tiberg, säger god morgon och frågar, vad är omfattningen om du sätter det här i perspektiv på det som händer just nu? Ja, alltså, omfattningen är ju, byggindustrierna säger att det berör 10 000. Det här kommer att trappas upp under 3 veckors tid. Så att idag är det 1600 som går ut i strejk och sen de närmaste 2 veckorna så kommer byggnads att öka antalet som går ut i strejk om man inte kommer överens. Så att det här kommer att växa. Och när jag läser tidningarna så ser jag att det här kan vara något av det största i strejkväg vad gäller Byggnads genom tiderna. Det törs inte jag säga, men det är, åtminstone är det så att det har inte varit några stora strejker på mycket länge i den här sektorn. Men står de väldigt långt ifrån varandra? Det gör man alltid när det är strejk. Den svenska modellen ser ju ut så här att man förhandlar in i kaklet, om man får säga så, och under galgen, alltså med strejkhot, och sen kommer man ofta överens i den sista timmen, och det har man ju alltså inte gjort här. Varför blev det som det blev? För det här har ju förvånat ganska många att vi är där vi är. Det finns lite olika element här. Men ett är att när man inledde de här förhandlingarna så var Byggnads, de ville diskutera, det här är vad de säger ska jag säga. De ville diskutera ordningen på arbetsplatsen kan man säga, förhandlingsordning. Vem är det som har huvudansvaret på en modern byggarbetsplats där ni har jättemånga olika entreprenörer som är beroende av varandra? Det ville de diskutera. Arbetsgivarna tyckte att i så fall så vill vi nog se över det här ackordlönesystemet som man har. Och det tyckte de var en viktig, som då leder till att lönerna glider iväg ganska mycket. Mm. Och de här två blev, som jag förstår det, så småningom oförenliga. Man kom inte överens. Men det man kunde läsa om igår, det var ju att byggnadsarbetarna ville diskutera till exempel möjligheten för nykomna till Sverige, för ungdomar att få börja jobba som lärlingar till exempel. Alltså frågor som kändes som att de låg utöver själva lönediskussionen egentligen. Och så är det ju ofta. Det finns ju massor med saker på bordet. Det här har ju funnits med i ett tidigare medlarbud också. Mm. Men då fanns det här andra oaptitliga också med. Mm. Och då tog medlarna bort båda sakerna. Både det här som låter, så att säga, handlar om just nyanlända och kvinnor. Och kvinnor, med... just det. Kvinnor. För jag tänker så här också, med ekonomin som den har sett ut, som har ju gått bra i Sverige, och sen så med det behovet vi har av att man faktiskt bygger, så känns det som att det här kommer riktigt illa. Ja, och det kommer illa. Och man kan ju säga så här att Byggnads har nog kanske också tyckt att det har varit lite fegt i förhandlingarna. Man har så att säga varit överens i hela LO om att hålla ner lönerna så att man anpassar sig efter industrin som är konkurrensutsatt internationellt. Och Byggnads har kanske tyckt att när det går så bra i byggbranschen och de har så otroligt höga vinster så är det rimligt att man åker iväg lite mer i löneförhöjningar. Och det där har ju kanske också spelat in. Det är ju det arbetsgivarna säger, att de har varit för lönefixerade. Nu hittar jag det här. Ola Månsson, vd på Sveriges byggindustri, säger att det är det största varsel som någonsin drabbat svensk byggindustri. Om du ska sia och titta lite på det spel som pågår nu, alltså, vad är det på väg? Alltså, det är ju så här, de är ju inte ens överens om vad de är oense om. Alltså, de är ju så oense att de får ju, det är ju helt olika bilder om ni läser av vad förhandlingarna handlar om. Så att de står ju väldigt långt ifrån varandra. Det som det handlar om nu är att försöka hitta någon sorts gemensam mark för att komma vidare. Och så gör man ju i förhandlingar ofta när det är som sämst. Det är ju då som man kan börja bygga upp någonting igen när båda parter, så att säga, kastar in handduken, då kan man börja om. Så att man ska väl inte helt ge upp hoppet om att det blir ett avtal till sist. Vi fortsätter följa det här med din hjälp och nyheternas hjälp varje hel och halvtimme här under Nyhetsmorgon. Tack så mycket för nu.